Välkomna till vår Q3-film 2023. Vi befinner oss nu på Birger Jarlsgatan 64, vårt kontor i Stockholm. Vi kände för några år sedan att det är en fantastiskt läge på fastigheten. Det är egentligen ett stort folkmingel och liv på gatan. Och vi har en stor mötesplats utanför fastigheten. Så vi kände att vi ville göra något mer med det. Så under pandemin så byggde jag om vårt kontor och flyttade upp det till plan 1. Och sedan startade då renoveringen av entrévåningen. Och här nu i november ska då restaurang Noema flytta in. Och vi står just nu i den lokalen. Det blir fantastiskt fint, det måste ni pröva. Vi vill ju på Wallenstam bidra till att skapa sådana här mötesplatser, både inomhus och utomhus. Och förhoppningsvis i dagsläget så trygga miljöer som möjligt. Vi är ju ett bolag vars drivkraft är ett starkt samhällsengagemang. Där vi kan vara med och skapa sådana här ytor, vi kan skapa stadsdelar, vi kan skapa enskilda fastigheter och förädla också våra fastigheter. Så att det är jätteroligt att få stå här nu. Vårt samhälle präglas nu av en stor oro. Det är oro i vår omvärld. Det är krig, det är inflation och så vidare. Men jag känner att vi står starka. Men Susanne, kan vi inte få höra lite mer om vårt resultat? Jo, visst kan vi det. Sen måste vi bara nämna att den är ju faktiskt 10 meter, den här bardisken. Ja. Lite vad som hänt under det här kvartalet, så har det varit ett relativt lugnt kvartal. Och det är ju faktiskt ett gott tecken i de här oroliga tiderna, precis som du pratade om. Men vår verksamhet går väldigt bra. Det har varit ett konsolideringskvartal kan man väl säga. Där vi har en god uthyrning i vårt bestånd. Och vi har ett driftnetto som ökar med 80 miljoner för hela januari till septemberperioden. Då har det påverkats negativt i driftnettot med 70 miljoner på grund av högre elpriser. Men som ni kanske kommer ihåg så är vi självförsörjande på förnybar energi. Så totalt sett på sista raden i resultaträkningen så blir det plus minus noll vad det gäller el. Men det slår som sagt var negativt i vårt driftnetto. Sen när vi går vidare till vårt förvaltningsresultat, alltså när vi lägger till våra administrationskostnader och räntekostnader, så backar det med ungefär 165 miljoner. Och 230 miljoner har våra räntekostnader ökat. Vi har snittränta under den här perioden på 2,76% för att vara exakt, vilket är ungefär en dubblering mot föregående år. Men då har vi faktiskt säkrat ungefär 60% av våra skulder har vi säkrat med hjälp av då räntederivat. Så annars hade situationen sett annorlunda ut. Och då har vi våra första förfall av de här räntederivaten först 2025, så inga förfall under 2024. Så det är egentligen en liten kort summering av hur det ser ut. Trevligt Susanne. Jag måste ju säga att det känns i dessa dagar väldigt tryggt att vi ligger med vår finansiering i bank. Kapitalmarknaden som alla känner till har ju varit lite turbulent, till och med avstängd ibland. Och vi har ju en väldigt liten andel på obligationsmarknaden. Så att vi kan säga att vi är bankfinansierade. Och inte minst nu när vi löste den näst sista obligationen om 460 miljoner under kvartalet. Och vi har en obligation på drygt 300 miljoner kvar till nästa år. Så man kan säga att vi är helt bankfinansierade. Och det känns ju väldigt tryggt i dessa dagar. Drivkraften som jag nämnde förut, det är ju att jobba med investeringar på olika sätt. Just nu håller vi på med energieffektivisering, vi monterar solceller och vi har investeringar i vårt befintliga bestånd. Men vi ska göra också allt i att i denna miljön också skapa nya nyproduktioner. Vi har ju startat en i Larsboda i Farsta under året, men vi hoppas verkligen att vi ska jobba så vi kan starta fler. Så att det får jag återkomma till, men vi gör allt i vår makt för att starta fler produktioner, för det är som bostadsbrist i vårt samhälle.
Men för att prata investeringar, Susanne, så kan väl du berätta lite mer om investeringar? Ja, vi har investerat totalt 1,9 miljarder under de här 9 månaderna och det är ju också faktiskt en ganska hög siffra. Vi har 1163 lägenheter under pågående produktion. Vi har inte startat någon under Q3, men precis som Hans sa tidigare så startade vi Larsboda i början på året. Vi har flyttat in i några lägenheter nu under kvartalet och också 2 skolor, en grundskola och en förskola då i vårt stadsutvecklingsprojekt i Kallebäck. Och det är en fantastisk känsla att gå runt där och se barnen leka på gårdarna, precis som du nämnde att vi faktiskt bygger nya samhällen och hjälper till att utveckla staden. Så det är med stolthet man går runt där. Sen om vi tittar på affärer under kvartalet så har vi gjort en liten fastighetsaffär. Det är egentligen slutet på den affären vi hade med Ikano Bostad där de nu har tillträtt en fastighet på Hisingen på Lantmätaregatan. Där vi har haft ett ombyggnationsprojekt och också där vi har konverterat vissa kommersiella lokaler till bostäder. Så där har vi frånträtt nu i slutet av september. Så vad ger det här då för balansräkning? Om vi tittar på nyckeltalen så har vi en soliditet på 46% och också en belåningsgrad på 46%. Och det är samma nyckeltal som vi faktiskt också hade föregående kvartal. Så det känns som en stabil bas att stå på. Och det känns ju väldigt tryggt. Ja, vi har en god position i den turbulenta värld vi nu lever i. Inflationen och räntan har ju varit påtaglig under 23. Riksbanken gör allt för att så att säga döda inflationen, höjer räntan och så vidare. Men jag tror att vi har nått en räntetopp och vi kommer få se räntorna falla tillbaka under 2024. Det är åtminstone min övertygelse att räntan kommer sakta men säkert komma ner under 2024. Däremot så har ju samhället enorma utmaningar. Vi ser varsel och vi ser annat hända i samhället. Så det gäller ju att samhället står pall. Men det kommer vara tufft för många under 24. Men jag tror att någonstans under 24, kanske i slutet av 24 så börjar vi se ljuset i tunneln igen. Men Wallenstam i detta läge står sig starka och vi kan jobba med att göra allt för igång produktion av nya bostäder, nya mötesplatser. Och det ska vi verkligen göra. Så jag är positiv till Wallenstams position och framtid i denna turbulenta omvärld. Och med detta vill jag tacka så hemskt mycket för att du lyssnade. Så nästa gång är i februari. Då släpper vi ju vår helårsrapport. Så då är ni välkomna att titta hur vi summerar hela 2023 och hur vi ser på 2024. Så tack så hemskt mycket för att du lyssnade. Tack!